En sen sommardag i augusti 1907 föddes en flicka vid namn Ulla Sjöström. Ulla började redan som barn med teater. Hon drömde om att bli skådespelerska. Detta ledde till att hon fick ett elevkontrakt i teatern med fast lön. Varför försöka en enda liten stilla flört? Stunden kommer kanske aldrig tillbaka. Sitt första skivkontrakt fick hon på skivbolaget Paté. Hon kom att sjunga in 358 skivor mellan 1929 och 1946. Ett ord så lätt kan såra. Det kan också dåra, men allt beror på hur det sägs. I dessa trista tider, det mera solsken sprider, om dina fraser noga vägs. Under beredskapstiden på 40-talet kom hennes popularitet att växa till otroliga.